I den här uppgiften så vet jag att cosinus för en vinkel v är det samma som en halv och jag ska beräkna vad sinus v är. Och för att göra det här lite lättare så har jag valt att skissa upp en triangel. Den här triangeln behöver inte stämma överens med den verkliga triangeln men bara för att jag ska kunna rita på ett enkelt sätt och förstå vad det är jag gör så jag har jag ritat upp den här. Jag börjar med att säga att det här är min vinkel V. Och eftersom att jag då vet att cosinus för den här vinkeln är lika med en halv, så vet jag det att längden på den här kateten, på den närliggande kateten och hypotenusan förhåller sig på det sättet att den här längden på den sidan är hälften så lång som längden på den här sidan. Och för att visa att det här inte spelar någon roll vilken längd jag har på katet eller hypotenusan. Så säger jag att hypotenusan har längden C. Så vet jag att den här längden på den här kateten är hälften så stor, alltså 0,5C. Och då eftersom att det här är en rätvinklig triangel så kan jag beräkna längden på den här sidan. Jag kan säga att det här är sidan B. Och Det här kan jag göra med hjälp av Pythagoras sats. Så får jag det att den här längden b i kvadrat plus den här längden 0,5c i kvadrat är lika med c i kvadrat. Utvecklar parentesen. b i kvadrat är lika med 0,5 i kvadrat. Det ska inte stå ett likhetstecken där. Det ska stå ett plustecken. Sen får jag 0,5 i kvadrat som blir 0,25. c i kvadrat är lika med c i kvadrat. Och då tar jag och subtraherar 0,25 c i kvadrat på båda sidor. Så då får jag att b i kvadrat är lika med 0,75 c i kvadrat på det där sättet. Och nu så tar jag roten ur. Och 0,75 det kan jag ju skriva om. Så att jag skriver om det först. Jag får b i kvadrat. Är lika med 3 fjärdedelars c i kvadrat. Och sen när jag tar roten ur, ur det här så får jag att b är lika med roten ur 3. Så Ska jag ta roten ur 4 som är 2c. Så längden på b här det är alltså roten ur 3 genom 2c. Och tar jag nu sinus för den här vinkeln v, så har jag då motstående katet som är roten ur 3 genom 2c dividerat med hypotenusan som är c. Och då ser jag att c genom c tar ut varandra så jag får att sinus för vinkeln V är det samma som roten ur 3 genom 2. Sådär.